När han lyfter upp sitt vapen och jag vänder mig om, då tänker jag att nu är det kört. Jag förkastade demokratin helt och hållet och jag ville krossa demokratin helt och hållet. Journalister riskerar att tystas. Det här är ett hot mot demokratin. I'm just gonna make this bomb and I'm gonna place it somewhere where I can kill those guys. Det är väldigt stor skillnad mellan islamistiska extremister, vänsterextremister och högerextremister. Men det som är gemensamt är ju ändå att man har anammat idén om att våldsanvändning kan vara legitimt för att uppnå ett högre mål. Vi bryr oss inte om vilka åsikter du har, hur extrema de än är. Extremism för oss handlar om de extrema handlingarna. Sverige har en välfungerande demokrati där alla medborgare har möjlighet att påverka samhällets utveckling. Genom främst de allmänna valen, men också vår yttrandefrihet, mötesfrihet, religionsfrihet och rätten att demonstrera kan alla invånare göra sin röst hörd. Trots detta finns det grupper som inte är beredda att acceptera demokratins spelregler. Extrema grupper som vill uppnå politiska eller ideologiska mål genom att använda våld. Hallå! Någon som driver hjälp? Ja, det här är bombas. Det kan inte vara något annat än en bomba. 22 juli 2012. Datumet går till historien som en av de mörkaste dagarna i Norges historia. En man som vi senare lär känna som Anders Behring Breivik utlöser en kraftig bomb i regeringskvarteren i Oslo centrum och dödar 8 personer. Direkt efteråt fortsätter han till ön Utøya, där norska socialdemokratiska arbetarpartiet håller ett sommarläger. Breivik skjuter ihjäl 69 människor på ön, varav de flesta är ungdomar. Berättelserna om vad som hände på ön är ohyggliga. Jag låg ju gömd, eller halvgömd, tills vi fick bara röra oss därifrån för att det kom skottljud. Efter det så sprang jag ganska mycket fram och tillbaka längs en stigen som går runt ön som heter Kärleksstien. Kom jag ner till en sån stenstrand då. Där var det en del som var rädda och stod och väntade. Några hade tagit av sig några kläderna och simmat en bit ut. Men jag tänkte att nu så har jag ju en helikopter. Jag ser och hör sirener på landsidan, så nu är det snart klart. Då så kom det ljud från vegetationen som är en bit in på ön. Jag kunde se liksom upp mot en stor man med blont hår och svart uniform. Jag tänkte att han väktar uniform och ett stort vapen. Han var bara 20 meter bort. Och han ropade något i stil med att det är polisen, det är lugnt. Men samtidigt så lyfte han geväret. Och jag vände mig om och hörde att han började skjuta. Men jag tittade inte tillbaka utan jag bara sprang rakt ut i vattnet och försökte springa bort längs med vattenkanten. Jag minns väldigt väl att jag tänkte, hur kommer det att kännas i musklerna, i köttet, att bli skjuten i ryggen? Så det var det som den tanken som liksom dominerade de där sekunderna. Och jag sprang där längs vattnet. Jag ramlade, fick några sår på handflatorna, tog mig upp igen, tog kanske ett eller två simtag och så
vände jag mig om och då låg jag vid vattenkanten bakom en sån minimal sån växtlighet som fanns i vattenkanten på en stor sten som går, alltså en sån stenhäll som går ner i vattnet. Och försökte titta in mot ön. Då var han ju inte där, utan då var han borta. Medan jag sprang så hade han ju, vet jag nu, gått ner och gått lite åt andra hållet. Och skjutit de sista som han dödade. Anders Behring Breivik hade under lång tid innan terrordåden utvecklat extrema tankar kring främlingsfientlighet. Och det var främst Eurabia-teorin som han fastnade för. Teorin handlar om att muslimer ska ta över Europa. Man tror att Europa ska bli odemokratiskt och att både judar och kristna ska bli förtryckta. Argumentet för det påstådda hotet är invandring av muslimer som får många barn. Breivik riktade sitt våld mot politiker i allmänhet och arbetarpartiet i synnerhet för att han anser att det norska samhället har tagits över av muslimer och att det främst beror på arbetarpartiets politik. Eurabia är en klassisk konspirationsteori vars argument inte är baserad på fakta och verklighet. Den kan ställas bredvid antisemitism och de teorier och anklagelser som sprids om judar. Hitler byggde sin makt på antisemitism. Det ledde till en av världshistoriens värsta massmord, förintelsen. Trots det finns fortfarande antisemitism. Antisemitismen finns ju inom en mängd olika politiska grupperingar och samhällsklasser. Men den är ju mest våldsam, kan man säga, inom de nynazistiska grupperna. Där så finns det en speciell teori som kallas för SOG-teorin. Och SOG då på svenska står det för den sionistiska ockupationsregeringen. Man tror alltså att det är en hemlig makt som styrs av judar i Sverige. Alltså att alla myndigheter och massmedier, kultur och allting är styrs av judiska intressen. Av judar eller deras lakejer. De människorna som tror på den här teorin, de isolerar sig ju ofta i små extrema grupper och talar ju om den här konspirationen, och då blir den ju för dem väldigt verklig. De anser då att det är ingen annan som har förstått detta, det är bara vi som genomskådat det här. Vi måste agera, vi måste gå före. I sådana tankar så kan det födas våldshandlingar. Jag förkastade demokratin helt och hållet och jag ville krossa demokratin helt och hållet. Jag såg inte liksom logiken i att invandrare, homosexuella och judar och pedofiler och andra skulle vara med och avgöra mitt öde och min framtid genom sin röst, att rösta. Vad jag eftersträvade, det var liksom en diktatur med en elit under sig, en samhällselit under sig som utformade samhället och folket längst ner skulle lyda. Johnny växte upp i ett dysfunktionellt hem där både tunga droger och slagsmål var vardagliga inslag. Han var bara 11 år då han för första gången åkte fast för inbrott. Och i skolan hade han koncentrationssvårigheter och hamnade ofta i bråk. När han i 17 års ålder började umgås med nazister kände han sig hemma direkt. Jag var så fruktansvärt fylld av ilska och av hat, och jag höll på att gå under på olika sätt, eftersom att jag höll på att äta upp mig själv med mitt eget hat. Men när jag sökte mig till nazisterna så var det en väldigt bekväm känslomässig ventil för mig, för att de serverade mig en förenklad svartvit världsbild, att det där är fel, de är fel, det där är rätt, du är rätt. Och jag sällar ju mig till likasinnade, så att säga, för att andra nazister är fyllda av hat. Det handlar inte om kärlek för fosterlandet, det handlar om att de hatar andra människor. Det är så enkelt det blir. Efter 4 års umgänge i nazistiska kretsar och med ständigt främlingsfientlig propaganda omkring sig var nu Johnny fullkomligt uppslukad av nazismen.
Han startade en egen nazistorganisation och blev högste ledare för ungefär 60 medlemmar. Och media publicerade artiklar om honom som överhuvud för en av Sveriges farligaste nazistorganisationer. Medias uthängning och kartläggning och så vidare utav oss, både på lokal och riksnivå, det gav ju oss politiska muskler vi aldrig trodde att vi skulle få. Och jag personligen som blev uthängd, jag åkte ju på en enorm makttripp. Jag fick ju liksom en väldig bekräftelse att jag var en erkänd fiende till demokratin som jag hatade. Och jag inbillade mig att jag var lycklig, jag var dyrkad som en gud och som en stor hjälte för att jag ledde och gjorde saker och ting för naziströrelsen i Sverige. Men den här privata Johnny, om man nu kan uttrycka det så, han tyckte inte att det var lika roligt eftersom att människor i min närhet led ju både direkt och indirekt för vem jag var och vad jag ställde till med. Bedömningen om att vi var farligast, det kanske gick hand i hand med att de hade en slags bild av att vi drog oss inte för att använda våld ifall det behövdes. För det gjorde vi inte. Vi såg ju beredda både med ord och med knytnävar. Vill du möta oss med ord så kom. Vill du möta oss med våld, kom. Det var ju så liksom det funkade. Och jag menar, våldet det här, det var ju liksom ett del av vårt sätt att leva och tänka. Det fanns ju där hela tiden. Och när du hela tiden lever i det här, när du förlamar dig själv på olika sätt känslomässigt, så blir du till sist känslomässigt efterbliven och en kall sociopat. Som inte bryr dig. Jag har använt kniv, batong. Jag har haft pistol. Jag har knivskurit människor. En gång sparkade jag en kille i huvudet så hans skalle sprack på tre ställen. Och jag kände ingenting över det. Jag blinkade inte över det. Vad skulle jag göra det för? Det var slagfält. Han var min motståndare. Men sen en tid efter avhoppet så visade det sig att jag fungerade inte alls så egentligen. Det sanna jag. Utan det var, jag har haft mardrömmar om den händelsen. Och om många andra människor som jag har skadat. Utan det har liksom kommit tillbaka, kommit i fatt. Och det har inte varit lika trevligt faktiskt. Men även om Johnny såg våld som nödvändigt i sin kamp, så tyckte han att värvning av nya medlemmar var det allra viktigaste. Strategin var att vinna folkets vilja genom upplysning och propagandaspridning. Om vi kunde lämna propaganda i postlådor och sånt där, då var det upp till var och en huruvida man ville läsa det eller kasta det. Men vi hade liksom en slags indirekt fokus på skolungdomar för att vårt viktigaste slagfält det var sinnena hos ungdomarna. Och där hade vi som ambition att vi skulle vinna. En annan del i Johnnys strategi var att hota folk till tystnad genom att lägga upp dödshot på en hemsida. I nationalsocialismens namn så döms följande personer härmed till döden. Så inledde jag en dödslista en gång som jag la ut på nätet som blev väldigt omtalad och omskriven. De som hamnade på listan var poliser, politiker och journalister som arbetade mot nazism. Eller bara slumpvis utvalda människor som hade barn med utländsk partner. Du insinuerade, du antydde dödshoten och frågade hur läget var på till exempel adressen de bodde på, om det var ett fint område och sådär. Bara för att lämna dem i en ovisshet via insinuationen att de vet vem jag är och vad jag är kapabel till, samtidigt som jag vet vart hon bor. Någon som har fått utstå mycket hat och hot via internet, mail och sms är Aftonbladets kulturchef Åsa Linderborg. Hon har liksom många andra journalister och samhällsdebattörer levt med det under tystnad i flera år. Men när hon i slutet av 2012 granskade och skrev om högerextrema hemsidor blev strömmen av hot så stark att hon valde att bryta tystnaden och prata om det offentligt. Att en offentlig person och en journalist blir utsatt för hat, det är helt inom lagens gränser. Man kan inte förbjuda folk att ha åsikter om en. Så hat måste ju vara tillåtet. Men hot och förföljelse och trakasserier, det är ju faktiskt någonting helt annat. Det är så svårt att värdera de här hoten för att
De som hör av sig, de är ju ofta inte farliga alls, men så finns det ju, kan det ju finnas en anonym svans som fångar upp allting. Och går till verket helt enkelt, det har vi sett i andra länder. Ett eget exempel är någon skrev att vi borde se till så att hennes son inte kan bo hemma hos henne. Vi kontaktar sociala myndigheterna. Och så var det ju ett par personer som ringde till sociala myndigheterna, utgav sig för att vara läkare, säger att de har hemliga akter som visar att jag är svårt psykiskt sjuk så att min son inte ska kunna bo hos mig. Och då är frågan, ska man göra en utredning om det här? Och så vidare. Det är svårt att veta om man, hur rädd man ska vara egentligen, men jag kan ju inte i mitt jobb gå omkring och vara rädd. Jag kan inte gå till jobbet och vara rädd, och jag kan inte tänka att jag ska avstå från att skriva därför att någonting kan hända mig. Så tänker inte jag. Det är även för säkerhetspolisen omöjligt att veta om hoten i såna här fall kommer från enskilda individer eller extremistorganisationer. Liksom att det inte går att avgöra om det är från personer som faktiskt är beredda att gå till handling eller inte. Men då hoten i Åsas fall bara blev fler och grövre tvingades Åsa och hennes son att lämna hemmet under en period. Och när de flyttade hem igen hade de fått säkerhetslarm och säkerhetsfönster. De som hör av sig till mig, de är företrädesvis män. Men på de här åren som jag har skrivit så har avsändarna förändrats ganska mycket. Från början kan jag säga att det var människor med väldigt låg utbildning. De skrev illa och stavade dåligt och sådär. Och idag ser jag att hela det här sociala spektrat finns. Det är allt från företagare till tjänstemän, det kan vara akademiker, arbetslösa och så vidare. Det finns ju de som menar att det här är bara sinnessjuka människor, de har ingen aning och de är dumma i huvudet och sådär. Och jag vägrar prata om människor i de termerna, utan det här är människor som tänker, funderar, reflekterar och uttrycker sig. Och sen så tycker vi helt olika. En annan extremistisk gruppering som ibland använder hat och hot som verktyg är den autonoma våldsbejakande vänstermiljön. Antifascistisk aktion, AFA, och Revolutionära fronten är två exempel på vänsterextremistiska grupper i Sverige. De betecknar sig själva som militanta och deras mål är att genom våldsamma aktioner bekämpa vad de anser är högerextremism, kapitalism, sexism, rasism och homofobi. Och på sikt även avskaffa den nuvarande samhällsordningen. Om inte du får din son och hoppa av NSF så kommer vi likvidera dina andra barn. Och sen hör jag att de lägger på. Och först så bara känner jag alldeles torr i munnen. Jag fick hjärtklappning och jag blir livrädd. Någon där ute vill mig och mina barn så illa att de vill ta livet av oss på grund av min ena sons åsikter. Jag blev mordhotad utav AFA. När mordhotet från AFA kom var Kristinas son aktiv inom det nynazistiska partiet NSF, Nationalsocialistisk front. Hon själv tycker nu liksom då att nazism och främlingsfientlighet är bland det värsta som finns. Efter det här telefonsamtalet när jag lugnade ner mig en smula så ringer polisen och
I och med det här så talar de om för mig att AFA, ska du veta, de ägnar sig åt att tillverka bomber, så att du bör ju se över om du inte du och dina barn ska ta skyddad identitet, för ni lever under ett hot. Huvudmåltavlorna för den autonoma miljön, det är ju personer från vitmaktmiljön och Sverigedemokrater. Man anser ju då att de måste bekämpas med alla tillbudstående medel egentligen. Och det förekommer i flera, ofta misshandelsfall. De anser då att eftersom nazister också använder våld och så vidare, så måste de bemötas på samma sätt. Och det händer ju att personer åker hem till personer inom vitmaktmiljön på natten och misshandlar dem. Och det har då också förekommit att anhöriga har kommit i kläm som har befunnit sig i samma lägenhet till exempel. Inte långt efter att jag hade fått det här mordhotet ifrån AFA så knackade min granne på dörren och säger att du kanske ska titta på din ytterdörr. Och jag går ut och tittar i farstun på ytterdörren och finner då att den är helt nerklistrad med klisterlappar. Där det står, lär känna din lokala nazist. En bild på min son givetvis. Hans fullständiga personuppgifter, adressen där jag bor. Telefonnumret, mitt telefonnummer, så står det lite snygga och prydliga fakta runt omkring honom. Och alltså hela ytterdörren är full av klisterlappar. Och när jag tittar mig om så är hela farstun full. Trappräckorna ända ner till entrén. De som hade varit i centrum berättade att det är hela vägen ner till tunnelbanan. Och jag blir halvt panikslagen, för att jag känner ju att jag känner ut som ett övergrepp. Det här är ju min adress. Och jag tror att alla grannar ser att där går hon som är nazist, för att hon måste ju vara nazist eftersom han är nazist. Så jag känner ju en enorm skam. Det är inte jag vill försvara mig. Jag känner skuld över att det här är min son. Jag känner skam och skuld över att jag känner skam och skuld över min son. Den här perioden var ju fullständigt sjuk. Den var fullständigt galen. Så här lever inte någon. Och jag mådde så dåligt att det fanns dagar då jag kände att det finns ingen anledning att jag kliver ur den här sängen. Jag vill inte vakna till den här dagen. Mitt liv blev inte riktigt vad jag hade tänkt, men det finns inga glädjeämnen i det här alls. För det är så mycket hat och så mycket skam och så mycket skuld att jag ville faktiskt inte leva. No one should ever use violence, but the Nazis were using violence, and the only way to counter this violence was by the means of violence. I believe that our violence was legitimate and it was directed, so no one should fear us except if they were Nazis. Anders kommer från en trygg uppväxtmiljö på landsbygden i Danmark. Föräldrarna är akademiker och politik diskuterades flitigt runt middagsbordet. Redan som 13-åring engagerade sig Anders i det danska parlamentariska vänsterpartiet. Och när han var 15 år blev han ordförande för dess lokala ungdomsförbund. Men Anders åsikter gled allt mer åt vänster. Och snart låg de utanför demokratins ramar. At first, when I was involved in politics, I had particular opinions on particular points of interest. And this was discussed in meetings and debated also publicly. But as I moved to the left, I moved away from having specific points on specific topics. Because it didn't matter and it took so long time. So what I wanted was a revolution so that everything could be started all over.
and if need be also a violent revolution. Anders började drömma om ett anarkistiskt samhälle utan riksdag eller regering som stiftar lagar och regler. Snart hade han anslutit sig till en grupp med samma värderingar och där fascism sågs som det största hotet. Men även idéerna om vilka som var fascister radikaliserades och snart var nästan alla fiender i Anders ögon. I don't know if you know, but the core value in anarchism is that property rights should be abolished because having property rights is being oppressive to people. That's fascism. A farmer, for instance, having animals was a fascist. A man marrying a woman and getting ownership of her was a fascist. The capitalists were fascist in that they were using the monopoly of violence of the state to become even richer and holding down the public. So they were fascists, the police were fascists. Everyone except me and the ones who were agreeing with me could in some way or the other be seen as being fascist. From having a broad perspective on society and politics and what I wanted to do with everything, I sort of narrowed it down to the anti-fascist activism and I focused solely on stopping Nazis. Den politiska övertygelsen i gruppen var stark. Och i och med att umgängeskretsen enbart bestod av likasinnade så stärktes känslan av att det de gjorde var rätt. Anders radikalisering gick så långt att han planerade mord. Efter att ha blivit misshandlad av 4 nynazister bestämde han sig för att göra en bomb stor nog att döda. At first I was like, I'm just gonna make this bomb and I'm gonna place it somewhere where I can kill those guys. So I made it, and a lot of my energy went into designing the bomb and not into contemplating how I would go about using it and what the consequences would be. So when I tested it, it was just awful, the damage it made. So the idea, when it transformed into reality, was just too horrible. And I thought, I can't use this against people because I will have no control of where the shrapnel will go and who will be hurt. Det är nu cirka 15 år sedan Anders lämnade den extrema vänstermiljön och han kan idag inte riktigt förklara hur han kunde gå så långt med sina åsikter och handlingar. Däremot vet han att det som fick honom att hoppa av var att han började träffa andra människor utanför den vänsterextremistiska gruppen. What does it take, you think, to become a political extremist? Not very much. Going from being non-violent to violent is often a very short jump. Short and fast. Ja, man kan ju fråga sig om vem som helst kan bli våldsbejakande extremist. Och det är ju klart det är en stor, svår fråga. För å ena sidan så skulle jag vilja svara ja faktiskt. Utifrån att vi vet rent allmänt när det gäller våld och aggressivitet. Och det gäller forskning både på människor men också på djur. Så vet vi att vem som helst, vilken människa som helst kan ta till våld i situationer som är extrema där människan upplever sig hotad eller trängd eller kränkt eller förorättad. Så på ett plan så är svaret ja. Men det är ändå så å andra sidan när vi tittar på de individer som finns i de här våldsbejakande extremistiska miljöerna att de är de facto inte precis vem som helst. Det finns typiskt sett vissa personlighetsfaktorer och vissa bakgrundsfaktorer och annat som är klart överrepresenterade. Den ena överrepresenterade gruppen kommer från utsatta familjer där våld, kriminalitet och olika former av utanförskap syns. Dessa personer finns främst i vitmaktmiljön. Både våldet i sig och gemenskapen i den våldsamma gruppen tycks ofta vara viktigare än politiken för dessa personer. Åtminstone till en början.
Många av dem har aldrig haft en politisk agenda eller främlingsfientlig åsikt innan de kom in i gruppen. Den andra gruppen av individer som är överrepresenterade i våldsamma extremistmiljöer är väldigt pålästa och politiskt övertygade innan de till slut kommer fram till att våld är okej att använda för att nå sina mål. Dessa extremister kommer ofta från ordnade familjer med god ekonomi och utbildning, och de syns mest i den vänsterextrema miljön. Man ska också tänka på att människan är ju ett extremt socialt djur. Vårt beteende styrs väldigt mycket av vilka vi umgås med och vilka vänner vi har. Det påverkar oss väldigt mycket i våra beslut och i våra beteenden. Och det spelar naturligtvis också in när vi pratar om hur vägen eller processen in i en våldsbejakande extremistisk miljö kan se ut. Det finns ju ett väldigt klassiskt känt experiment inom psykologin där man delade in försökspersonerna slumpvis i två grupper. I ett fängelse skulle det föreställa, och så låste man in dem här, och hälften av försökspersonerna fick till uppgift att vara fångvaktare och hälften av försökspersonerna fick då vara fångar. Det fanns egentligen inget särskilt rationellt skäl för fångvaktarna att ta sin uppgift på jättestort allvar, eller fångarna för den delen. Men det uppstod snabbt två grupper, ungefär som en Robinsonö eller någonting sånt, där de här två grupperna gick upp i de här rollerna väldigt hårt. Och det gick ju alltså så långt så att fångvaktarna utsatte ju fångarna för övergrepp och penalism och så här. Trots att det var bara ett experiment och de hade inget att tjäna på att göra så. Men det här experimentet anses visa att vi är inom ramen för det man brukar kalla grupptryck, så är vi människor benägna att gå mycket längre än vad vi tror. Och det får betydelse då när vi pratar om rekrytering till våldsbejakande miljöer. För att även om man funderar över samhällets fel och brister och orättvisor och sådär, så är det ändå så att attityder formas och beslut och beteenden bestäms i väldigt hög utsträckning av vilka man bollar de här idéerna med och vilka man umgås med. Så därför så sker ju rekryteringen till sådana här miljöer, det är inte annorlunda än andra sociala miljöer, den sker socialt. Många av de fall som jag har tittat på, så är det slående att personer har hamnat i extrema miljöer och blivit politiska extremister just för att de kommit in i ett socialt sammanhang vid fel tillfälle. Förutom våldsbejakande vänster- och högerextremism finns den våldsbejakande islamistiska extremismen. Endast en liten del av islamisterna är våldsbejakande, och för dem kan dödligt våld på civila vara ett legitimt medel för att nå sina mål. När vi använder ordet våldsbejakande islamism så menar vi mer specifikt anhängare till en al-Qaida-ideologi. Och kärnan i al-Qaidas ideologi, det är en global kamp mot orättvisor som drabbar muslimer. Al-Qaidas fiender är alla som motsätter sig deras tolkning av islam. Men det är inte bara i vissa muslimska länder som våldsbejakande extremistiska islamister syns. Även i Sverige finns sympatisörer. Vi är mujahedin i Asham. Och vi vittnar att jihad är obligatorisk för var och en som tror på Allah, hans profet och domedagen. Det har funnits anhängare till Al-Qaidas ideologi i ganska många år här i Sverige. Ända sedan 90-talet skulle jag vilja säga. Och vi märker av att det finns anhängare till Al-Qaida genom att vissa förespråkar inför andra att Al-Qaidas våldsamma kamp är rätt och att folk borde ansluta sig. Vi märker av det genom att man försöker samla in pengar
Och sen märker vi också av det genom att man reser utomlands i syfte att ansluta sig till Al-Qaida-inspirerade nätverk och där träna och delta i attentat i olika våldshandlingar. En våldsam och känd Al-Qaida-inspirerad organisation som framförallt kontrollerar stora delar av Somalia men som även har fått anhängare i Sverige är Al-Shabaab. Bröder och systrar, jag uppmanar att komma hit till Somalia att göra jihad här i Somalia. Som Somalia och Somalia är en del av den nationella jihaden. Sedan 2006 har 70 svenskar åkt till olika muslimska länder för att få terroristkunskaper eller delta i det så kallade heliga kriget mot islams fiender. Jag hoppas inshallah att en viss person får se denna video och jag hoppas att bi'idhnillah ta'ala att ni där i Sverige kan göra en dua och att jag kan få skjuta ett sånt här skott bi'idhnillah ta'ala rakt i hans ansikte. Faran med att resa utomlands och ansluta sig till terrornätverk, det är att det ser man en fara för andras liv i och med att ett syfte med resan är att begå våldshandlingar i det andra landet. Sen när man kommer tillbaka igen så kan man dels då ha samlat på sig kunskap och erfarenhet och ha en förmåga att utföra attentat i Sverige. Man kan också ha inspirerats av ideologin som finns i vissa terrornätverk att det är önskvärt att utföra attentat i Europa och i Sverige. Sen är det också så att om man kommer tillbaka till Sverige med de här erfarenheterna så kan man i vissa kretsar uppfattas ha ganska hög, stor karisma. Och de här personerna kan ju då sen i sin tur radikalisera och rekrytera ytterligare nya personer. En som själv sade sig ha varit på ett så kallat terroristläger var självmordsbombaren i Stockholm, Taimur Abdul Wahab. Experter tvivlar dock på sanningen i det påståendet. Det var den 11 december 2010 som Sverige drabbades av sitt första islamistiska terrorattentat. En bil sprängdes på en av Stockholms mest folktäta gator och strax därefter utlöstes en självmordsbomb. Explosionerna inträffade mitt i julhandeln och många människor befann sig i närheten. Lyckligtvis blev inte attentaten vad självmordsbombaren hade planerat och ingen annan än han själv omkom. Tack vare Lars Riks och hans målningar av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Självmordsbombaren Taimur Abdul Wahab var svensk medborgare. Innan han dog spelade han in en ljudfil där han förklarade att attentaten var en hämnd mot svenska trupper i Afghanistan och den svenska konstnären Lars Vilks som ritat karikatyrer av islams profet Mohammed. Nu har islamska staten uppfyllt vad de har lovat er. Vi finns nu här i Europa och i Sverige. Vi är en verklighet. Inget påhitt. Lyssna på detta meddelande. Det är lite delikat det här att prata om de här frågorna och att ge uppmärksamhet åt den här typen av händelser som de här hemska dåden i Norge här om året eller andra dåd med självmordsbombar och vad det kan vara för något. Å ena sidan så behöver vi prata om det här problemet och de här riskerna som finns och vi behöver prata om frågorna, men å andra sidan så är det ju vanligtvis så när det gäller våldsbejakande extremism att det är själva meningen med våldshandlingen, det är att den ska få väldigt mycket uppmärksamhet. För på det viset så får man så att säga reklam för sin idé, sin ideologiska eller politiska eller religiösa idé. Så därför så bidrar man på sätt och vis till propagandan när man tar upp de här sakerna och pratar om dem. Och det gäller inte minst när man pratar till ungdomar. För att många av oss säger ungdomar som begår den här typen av dåd, där är det väldigt tydligt ofta en del i motivbilden. Det är att få uppmärksamhet och att kanske bli känd, berömd för det man gjorde och så vidare. Så det är väldigt tveeggat att prata om det här.
Säkerhetspolisen bedömer att det finns ungefär 200 våldsbejakande islamister och ungefär ett hundratal vitmaktanhängare och ett hundratal autonoma anhängare som själva är beredda att använda våld för att nå sina politiska eller ideologiska syften eller aktivt stöttar de som är beredda att göra så. Sen så finns det ju såklart ett större antal anhängare som också tycker att det är okej att använda våld, men som själva inte skulle kunna tänka sig att vara en del av själva våldsutövandet. Och det är ju det här som är extremism för Säkerhetspolisen. Det vill säga att vi bryr oss inte om vilka åsikter du har, hur extrema de än är. Utan extremism för oss handlar om de extrema handlingarna, det vill säga brotten, våldsanvändningen. Hur vanligt är att man stannar kvar i de här våldsbejakande miljöerna även som äldre? Extremismmiljöerna är ju i huvudsak ungdomsmiljöer. Det vill säga att de flesta lämnar när de har blivit lite äldre, det vill säga i 25-årsåldern eller äldre. Sen finns det ju såklart undantag, men överlag så är det antagligen inte särskilt attraktivt att vara ute på gator och torg och slåss när man är lite äldre eller när man har fått familj och barn. Är dessa våldsbejakande extremister ett hot mot demokratin? Inte om man tänker sig hot mot demokratin som att göra revolution eller störta regeringen eller ändra vår samhällsordning. Däremot så utgör de ett relativt allvarligt hot mot flera av de grundläggande demokratiska principerna. Till exempel att du ska få tycka vad du vill. Du ska kunna få ha vilka åsikter du vill och föra fram dem utan att utsättas för våld, hot eller trakasserier. Men kan man verkligen jämföra den autonoma miljön med vit makt och den våldsbejakande islamistiska miljön? Ja, det handlar ju om olika uttryckssätt och olika bevekelsegrunder. Men principerna är de samma. Vi har ju historiskt sett kanske fler exempel på våldshandlingar från våldsbejakande islamister och från vit maktmiljön som har resulterat i att folk har avlidit. Jag tänker mord och sprängattentat och så vidare. Den autonoma vänsterns våldsanvändning är kanske mer lågmäld men mer systematisk. Den pågår hela tiden och varje dag. Hur kan samhället bekämpa våldsbejakande extremism på bästa sätt? Genom att vara uppmärksamma. Genom att samverka och vara uppmärksamma på förändringar i beteenden hos en enskild individ eller hos en grupp eller hos någon som står dem nära. Alltså i vårt öppna och demokratiska samhälle så kommer vi sannolikt aldrig att helt kunna skydda oss från våldsamma yttringar, från våldsbejakande extremister. Men genom att samverka och göra varandra medveten om vilka konsekvenser det här får och vilka sätt det här uttrycks på så kan vi åtminstone öka vår beredskap och göra det svårare för de här personerna att genomföra sina avsikter i praktiken.